begåvade kamrater här ikväll som jag tänkte att vi skulle börja med att presentera. Mm. Och då börjar jag närmast mig, Olle Ljungström, popstjärna. Du fick din stora återkomst kan man säga nu under 90-talet. Den stora comebacken. Aha. Eller hur? Ja. Kritikerrosa, kritikerfavorit är du också. Japp. Godbit, men det fick jag inte säga. Du har lovat kamraterna här. Ja, har du limmat färdigt på honom? Ja, ja. Kanske jag kan få presentera Kajsa Leander, som är bokförläggare och har förlagt sina lyckopiller. Eller rättare sagt, förlagt... Detta århundrande. Nu är bara du kvar, Olle. Jag sitter och väljer mellan internet och Z-TV. Okej, och vad kommer du fram till? Alltså... Interzeta. Ja, det kan jag säga. Interzeta. Okej. Vi ska prata mer om allt detta senare, men vi ska faktiskt först och främst göra en liten avstickare utomlands. Vi ska ropa på Morgan Olofsson som är rapportjonligen så. Ja, jag tog åt mig väldigt mycket. Du kände dig skyldig. Ja, rent utav det. Nej, det har jag. Jag fick ju till exempel, jag jobbade i reklambranschen tidigare. Fick sparken, eller rättare sagt stället jag jobbade på gick i konkurs. Mm. Det var ju liksom en av de första... Det var väl det första som företag sparade in på då, naturligtvis. Känner väl du också kanske till. Vad säljer man i kris? Hur säljer man i kris? Förändrar det på något vis hur ni gör i reklambranschen? Jag tror att det alltid finns en önskan efter mycket, mycket snabbare resultat. När det är dåligt, när en lågkonjunktur slår till, så vill man ju ha hem sig reklambransch, kommunikation, media. Det är sånt som har långa effekter i sig, där det inte är lätt att mäta. Det kommer liksom att det försvinner snabbast och då är det möjligt att man slås ut. Men har ni förändrats på något vis? Alltså jag vet folk som säger att efter att krisen kom så förhandlar jag alltid med taxichauffören innan jag hoppar i taxin till exempel. Jag dealar om priset innan. Förr så brydde jag mig inte om vilket taxibolag jag ens åkte med utan jag bara hoppade in. Mm. Ja. Kolla med Nej. Nej, jag tror till exempel att krisen också, det här med jobb, va? Att det är många som... Han och Ola Magnell som brukar liksom sådär. Men du reagerar på en gång och så säger ja, men han är fan men inte långt ifrån bankdirektör, säger du. Ja, jag är lite avundsjuk. För det måste vara det man strävar efter. Även om man har ett stort idealisthjärta så är det klart att du vill tjäna pengar på din musik, eller hur? Jo. Precis som Thomas Ledin. Jo, självklart. Eller, jag menar, alla människor som gör någonting som de tycker är bra vill väl tjäna pengar på det, självklart. Så att det är väl... Jag tror att en gammal proggrev som Göran säkert tycker att han ska tjäna pengar på det han gör. Och säkert så sitter en massa människor här i världen och verkligen förtjänar det. Göran lömsk ut. Göran är en stor idealist. Han tjänar ingenting på sitt jobb. Nej, men det vore ju konstigt om inte Thomas Ledin, så att säga, han gör ju människor en tjänst. Han underhåller. Så att det tycker jag nog. Ja, men nej, men den här svenska tanken om att, liksom, att alla ska ha det lika bra och sådär, det bottnar ju liksom inte i liksom en socialistisk åsikt utan är ju liksom en jävla avundsjuka egentligen. Att ingen får ha det bättre än vad jag har. Ja, precis. Det är liksom... Avundsjuka är inte så dumt. Därför att avundsjuka... Är du avundsjuk på dessa stora svenska artister som kan exportera sin musik utomlands? Vad tror du? Tusen för det. Jo, verkligen. Det är... Jävla människor. Nej, men det är klart att det är det. Men jag tycker jag måste säga någonting så jävla banalt som att det är faktiskt otroligt skojigt samtidigt. Mm. Det här säger, det ska kanske komma från andra munnar än min, men... Men ta det, förlös, kom ut. Jag ser mig själv nu i den där monitorn sitta och säga det här. Det är ganska skojigt faktiskt. Bara som ett instrument. Ja, vad är det du vill säga? Nu är det gjort. Att det är liksom skojigt. Ja, men det är väl lite kul på något sätt att 8 miljoner människor bor här och sen så spottar vi iväg 2 av de största rockbanden som existerar just nu. Det är ju ganska, det är som tennisspelare tag här eller vad det nu var som var så stort. Som vi kunde exportera iväg. Mm. Så det är ju kul. Är det svårt då att skriva sån här musik? Du frågar mig? Ja, ja det är det svåraste som finns. Eftersom du inte gör det. Här sitter vi åtminstone nu och pratar om 90-talet och det ska vi fortsätta med. Rapport däremot brukar nöja sig med dagens viktigaste händelser. Perfekt. Nu har jag hört dig grymta 10 gånger, nu måste du säga vad det är. Säg inte sådär, det låter som att han har jätteväldigt att säga.
Ja, alltså det här med att vi sprang iväg 10 minuter innan filmen börjar på bio, det har varit helt unikt för Sverige. Mm. Alltså bland alla, i alla fall bland för länder som har reklam, har haft reklam i tv tidigare, har ju aldrig brytt sig om det. De är ju tokiga på reklam. Sen så, det var ju en helt annan kvalitativ reklam och det var en helt annan sorts reklam. Det som man skämtar om här, det som man skojar om, det är oftast tvättmedel och sån här, den typen av varor. Det har du ju aldrig sett på bio. Minns du inte Marion Buck? Ja, det var Clara Sia, okej. Okay, men det är ju Marion Buck. Men den här, Marion Buck känner inte jag till. Jag heller faktiskt. Nej. Har ni aldrig haft problem med hyn? Ja, Clara Sia känner jag till. Men det här som är tvättmedel, det här som är shampoo och så, det baserar sig på att det skickas ut oerhört mycket, oerhört ofta och är till för att just säkerställa nästa gång du köper någonting. Mm. Mm. Den andra typen av reklam, alltså. Det är ju att vi kan ta genvägen till människors hjärtan istället och åstadkomma någon sorts sympati. Men jag tycker det är lite fantastiskt med reklammän, för de verkar bara, eller om ni gör undersökningar, men ni verkar alltid liksom känna av precis vad det är som gäller, vilka värderingar folk har och så vidare. Kommer det sig att ni är bättre på det än vad politiker är, till exempel? Jag vet inte, vi kanske som sätter dem till den här, som bestämmer hur folk ska vara. Som man kan lita på. Olle. Den är mitt emot krisen. Men man känner ju otrolig sympati för den här produkten, tycker jag. Ja, verkligen, alltså, man... Håll på er, stå fast vid det gamla. Och just det, att man vill ha en person också som han är, som man vill tro på. Mm. Det är han som säger, det är hans ord som gäller. Den har ni lyckats med, Sven-Olof. Ja. Du kan sitta och klappa. Nu får inte du skryta längre, du får inte gotta dig åt det här. Om du ska prata om reklamen som en trend, och det kanske man inte kan göra, men en annan så kallad trend var i alla fall den här. Kallar ni en liten grupp på? Så de svartskallarna som ser till problem är också en väldigt liten grupp. Mm. Så menar, de grupper... så tycker jag, man kan ju inte säga att debatten nyanseras ju inte så jäkla mycket av när Expressen eller Aftonbladet skriver att vi skattebetalare bekostar nazistiska tidskrifter. Så visar det sig att de har gått någon kurs, vilket de som medborgare i Sverige väl naturligtvis är berättigat. Och därför, ja just det, men så, tyvärr så är det så att debatten förs ganska mycket av Expressen och Aftonbladet. Men det som du säger, förlåt, ja, du var inte riktigt färdig, men... Nej, det var inte. Okej, men det som Lasse säger om attityder hos folk i gemen tror jag är väldigt intressant. För att jag är fostrad i en tid då vi fick lära oss att Sverige var frihetens, den öppna famnens och solidaritetens hemvist här på jorden. Mm. Men jag tycker det är fruktansvärt att vi sitter här och pratar om det här, ens, tycker jag. Att det här måste, att det, alltså det är också att kanske... Prata om det. Ja visst, men det är ju skräckinjagande. Jag tycker att på samma sätt som du inledde här med att man är uppväxt med att Sverige var bäst i hela världen. Mm. Och det var tjejer, det kom kvinnliga, kvinnliga lärare kanske. Det var väl precis vad man hade då. Men att det skulle vara någon grej, att det kommer att pappa hade en kvinnlig chef. Jag är faktiskt så pass ung och så pass gammal så att det här har faktiskt inträffat. Mm. Att det här är ett problem, det är helt otroligt. Det som att kvinnor föder barn vet man ju om. Liksom. Att de samtidigt måste få ha karriär, det är liksom, jag förstår inte riktigt vad för problemet fortsätter. Det är det som att vi pratar om de här problemen, det har ju också lett till att många män känner att de fumlar och famlar efter någon sorts ny roll som har pådyvlats i en massa böcker också om hur man ska vara som man och återvinna sin manlighet och sånt. Ytkläder och sånt. Men jag tycker att vi ska titta på ett praktexempel på sån typiskt manlig... Jösses, man måste ha riktig champagne. Ja. Alltså. Tackar. Alltså nu är det verkligen. Gott nytt år! Gott nytt år allihopa! Fick du ingen? Vi kunde helt enkelt inte låta Pernilla vara utan Jarl Kulle. Så att vi gjorde någonting som man inte har gjort i svensk television. Kopplat ihop de båda kanalerna och kört samma nyårslöften. Olle, vi börjar med dig eftersom du är den enda som håller tyst när alla andra pratar. Ditt nyårslöfte? Det här sa ni inget om. Jag vet faktiskt inte. Är det okej? Kan man? Nej, du vill vänta? Ja, alltså. Tänker tid, alltså. Vi kommer avkräva. Kan du lova? Ja, det kan nog göra faktiskt. Okej, där hade vi ett löfte. Inga fler elaka texter om komiker. Okej. Nej. Kajsa? Mm.
Ja. Olle, du försökte säga något flera gånger. Jag tänker på det här med att jämföra med USA. Liksom. USA har haft tv betydligt mycket längre än vi. Och de hade från första sekunden som det överhuvudtaget fanns en tv-apparat så hade de det här utbudet mer eller mindre direkt. Mm. Det finns inga jämförelser. Men det finns ändå vissa jämförelser i tv-beteende så tillvida att förut så hade vi en tv och den stod som en tron, som en altare i ett rum. Och alla satte sig och såg på ett program. Precis. Nu finns en tv i varje rum och den står på. Det förvånar mig alltid när jag kommer till USA att folk har på tvn hela tiden. Och nu förvånar det mig ännu mer att det börjar hända i Sverige. Mm. Folk har på tvn hela tiden, även om de inte tittar på den. Den är där som ett uppfyllnad av tomheten. Mm. Men vi kommer få ännu fler kanaler, så är det ju. Hur mycket tid har vi egentligen? Ännu mer tid har vi att titta på tv. Kan vi hitta fler tid? Mer tid? På programmen är också, det är snabba klipp och mycket så att säga. Det ser man. Och det tror jag att de sista 4 åren i 90-talet kommer innehålla väldigt mycket av. Mm. Olle? Jag tror framförallt att 1996 kommer bli det bästa året av alla år någonsin. Oj, så härligt. Det är nästan som att skåla med det. Den optimismen tycker vi om. Okej, om du skulle säga om det absoluta framtiden då, det vill säga resten av natten och morgon och sådär. Hur tror du de kommer te sig? Dan kommer sig. Ja, imorgon. Ja, jag vet att jag ska åka hem imorgon 3:00. Jättebra. För Babben ska nämligen få tala till oss nu en stund och prata om nyårsdagen. Det känns så positivt. Får instämma med Olles vackra ord där. Det känns bättre. Jag kommer bli äldre under 96. Är det bra eller dåligt? Det är väl bra. Det är väl tvunget, trodde han att... Alternativet är ju rätt hemskt. Ja. Om man betänker vad man har då. 1996 kommer att bli det bästa året någonsin. Ja. Det sa Olle Ljungström och det tycker jag vi stämmer in i. Tack allihopa ni som kom hit. God fortsättning, ha en god sömn. Vi ska försöka fira den här nyårsafton åtminstone en stund till, om du orkar hålla dig vaken. Men jag orkar hålla mig vaken, det är alldeles okej. Den här första halvtimmen på 96 är den bästa halvtimmen jag har haft.